Vi lever i polariserade tider. Motsättningar mellan olika grupper av människor ökar. Någonting håller på att hända med sättet som vi pratar till varandra. Någonting håller på att hända med sättet som vi betraktar andra människor. Vi kan se det här online såklart. Nu plötsligt så flödar det ut på gatorna. Charlottesville, Polen, här i Stockholm, nazistdemonstrationen i Göteborg. Men att motsättningarna blir så starka att de blir fysiska konflikter. Och vi vet ju där, vi som sitter här, att normalt sett i den traditionella mediediskussionen så är det här någonting vi brukar beskylla internet för. Att det här hatet har kommit fram. Faktum är att traditionella medier har haft en väldigt stark del i utvecklingen mot ett polariserat samhälle. Där man under lång tid, flera decennier, har premierat åsikter som står i väldigt stark kontrast till varandra. Vi kan prata om en SVT-debattifiering av samhällsklimatet där vi väljer att ta motpoler när vi kallar det för samhällsdiskussion. Vi tar folk som står så långt bort ifrån varandra som de bara kan. Varför då? För att vi tycker det är lite gött när det blir bråk. Vi tycker om att se folk som bråkar. Vi är alla delansvariga i det här, för det är vi som tar fram popcornen. Eller hur? Vi pratar om tykonomi. Där det spelar inte stor roll vad du grundar dina åsikter på, bara du har en. Och det är klart att realtidsmedierna har sociala medier har triggat igång den här utvecklingen och ökat den ytterligare. Bruset idag, bruset på Twitter är så starkt att du måste, det är någon slags ljudillustration för inte vad jag säger, så att du måste höja tonläget hela tiden för att överhuvudtaget kunna höras. Och det gör att verktyg som Twitter har en inneboende radikalisering när det gäller åsikter, när det gäller samtalsklimat. De av oss som har förekommit med det under ganska lång tid vet ju att det har skett en förändring. Om jag för 20 år sedan blev uppringd av en journalist så löd frågan: Anders, kan du någonting om det här? Det var den första frågan de ställde. Om jag då sa ja, det tror jag faktiskt att jag kan, så fick jag en följdfråga. Hur kan jag veta att du kan någonting om det här? Har du skrivit någonting? Har du någon utbildning? Har du forskat? Vems påg är du, som man sa när jag var liten? Idag så lyder frågan annorlunda. Anders, har du någon åsikt om det här? Det är en skillnad. Och jag som, när jag svarar, vet jag ju att om jag levererar den här extrapolerade åsikten så kommer den att flöda in. I TV, i radio, i tidningar. Oavsett vad jag grundar den på. Den kan vara hur tokig som helst. Och det spelar ingen roll, för man kan bara göra ett mediebygge av det. Man kan ta någon annan som säger: den här tokiga människan som står där borta säger något jättetokigt. Ska du rasa om det? Ja tack, säger den andra människan. Så har vi det där underhållsvåldet igen. Som vår kultur som vi har skapat. När jag funderat över fake news, när jag funderat över virala lögner, när jag funderat över propaganda, funderat över vad är det som gör att vi pratar så mycket om det, varför är det som gör att vi ser utvecklingen just nu, så är det framförallt en sak som slår mig, och det är det här. Vi har tagit klivet in i en tid som för allt fler människor ter sig dystopisk. Den ter sig dystopisk, jag säger inte att den är det. En tes är dystopisk för att våra medieflöden lär oss att så är fallet. En dystopisk tid präglas framförallt av en abstrakt rädsla för saker vi inte kan påverka. Sitter vi alla här och har mysigt och trevligt på internetdagarna, ni sitter bekvämt och här är varmt och skönt. Vi vet att vi behöver gå 20 meter ut för att hitta människor som sitter på sina bara knän och ber efter pengar för att de inte har mat, de inte har husrum, de har inte kläder, de har ingenstans att ta vägen. Vi har hundratals gatubarn som lever ute på gator och parker här ute i Stockholm där vi sitter nu. Kan ni ärligt säga att ni kan känna att ni kan göra någonting åt deras situation? Vi är mitt uppe i den största
humanitära krisen i modern tid. Vi har 65 miljoner människor på flykt. Av dem är 10 miljoner barn. Känner ni att ni kan göra någonting åt de här 10 miljoner barn som just nu flyr för sina liv? Våra medieflöden lär oss att vi måste stänga våra gränser. Där nere i Skåne där bor får vi stänga den här bron och kolla ID på alla. För att annars kommer allt det här försvinna. De här fåtöljerna, datorerna, kaffekopparna, vi sitter, det här fina umgänget vi har. Det kommer kollapsa om de kommer in här. Det är den abstrakta rädslan för saker vi inte kan påverka. 65 miljoner människor som kommer flöda in här och förstöra vårt samhälle. Som våra medieflöden lär oss. Den abstrakta rädslan lagrar på varandra. För det finns så mycket idag vi kan vara rädda för. Terrorhot inträffade bara en bit härifrån. Va? En terrorattack. Vi lever annorlunda. Och det kan hända när som helst. Var som helst. Vi känner det alla. Och vi reagerar på det. Klimatet. Vi vet att planeten håller på att gå åt pipan. Vad kan jag göra? Räcker det att jag källsorterar? Kanske inte. Vi har en galning som Trump som blir president och vi kan vakna varje morgon och läsa hans tweets. Det känns inte så bra. Vad kan vi göra åt det? Vi har en aggressiv Putin på andra sidan som riktar vapen mot oss. Första gången sedan kalla kriget. Vi måste svara med att rusta upp, införa värnplikten igen. Den abstrakta rädslan lagras på varandra. Och för något år sedan så hände något så himla intressant. För att när det var tydligt att vi tagit klivet in i den här dystopiska tiden så dök de plötsligt upp. De var sminkade, groteskt sminkade. De gömde sig i skuggorna. De var beväpnade av knivar och de skulle mörda våra barn. Ni kommer ihåg dem. Mördarklonerna. Och de fanns såklart inte. Men det fanns inte en 10-åring i det här landet som inte hade sett den. Eller haft en kompis som hade sett den. Eller sett det på YouTube. Kan ni tänka er en bättre psykologisk bild av en abstrakt rädsla i en dystopisk tid än mördarklaner som gömmer sig i skuggan av ingen anledning som mördar de barnen? Och vi diskuterar den här sortens saker ganska mycket. Men vad var det barnen sa till oss när de producerade de här bilderna, för de skapade dem själva? Vad var det de sa till oss? De sa, pappa, det är så här det känns i mitt huvud just nu. Och det är lite läskigt. När vi vuxna, vi känner ju det här också. Vi känner också den abstrakta rädslan. Vi hanterar det lite mer vuxet. Vad gör vi? Vi tar fram våra telefoner och tar bilder på kaffekoppar och champagneglas och fina maträtter. Partnern vid stranden, hashtag life is good. Och varför gör vi det? För att vi vill lyfta fram det goda i livet. Vi säger att det finns fina saker också. Inte bara den här jävla skiten som vi också känner men som vi aldrig vågar uttrycka. Och det är därför vi maniskt producerar de bilderna. Det är därför alla våra vänner som maniskt gillar dem. Ja, kan det snälla försvinna? Och så räcker det en liten stund och sen så måste vi göra det om och om igen. För ett och ett halvt år sedan så gjorde jag och mina kollegor på Altitude Meetings en undersökning bland alla Lunds åttonde klassare. Och vi frågade dem, vad är ni mest rädda för när det gäller framtiden? Och sen skräckvision av framtiden ut. Det här är vad de är mest rädda för. Terror och krig först, sen kommer klimat. Och därefter så kommer pengar, arbete, kärlek och lycka. Att inte hitta kärlek, det ska jag säga. Inte kärlek i sig. De här två första, det är den abstrakta rädslan i en dystopisk tid. Det är det de inte kan göra någonting åt. Det andra kan de påverka. Terror och krig, klimat kan de inte påverka. Det gör att för de sakerna så kommer den generationen vara vidöppen. För manipulationer och propaganda. För om vi är rädda så kan vi bli påverkbara. Så är vi påverkbara. Nu ska vi såklart säga att faktafel och propaganda har ju alltid funnits. Vi hade inte haft några medier om de inte hade tagits fram som propagandaverktyg. Det är vår mediehistoria. Men de virala faktafelen som vi säger idag, de skiljer ut sig på ett sätt. Och det är för att de så tydligt kan kopplas till de grupper som vill öka hatet och motsättningarna
i samhället och som jobbar strategiskt för att öka det hatet. Och vi vet ju alla att det har aldrig varit lättare att få tag på mer information än idag. Och man kan ställa sig frågan, är det paradoxalt eller är det logiskt att vi då går in i en tid där fakta verkar spela mindre roll? Jag ska ge tre skäl för varför detta är fullständigt logiskt. Så det första handlar om tillit. Vi vet att konspirationsteorier får spridning och näring i ett samhälle där tilliten sjunker. Vi får vår första stora konspirationsteori i Sverige i modern tid, mordet på Olof Palme. Vad hade hänt då? Jo, tron på den här stora, goda socialdemokratiska staten som skulle ta hand om alla hade börjat krackelera. Alla kunde säga att det inte funkar. Då får vi Palme. Sen kommer Estonia, sen kommer mordet på Allan Lind. Och nu när vi går in i den dystopiska tiden så kan fan med allting vara en konspirationsteori. Polisen mörkar, journalisterna ljuger. Den mest knepiga yrkeskåren, tänk på det, den mest knepiga yrkeskåren som finns i det här landet. Jag kan inte samla tre journalister och enas om någonting, men på något sätt har 20 000 journalister enats om en slags censur. Men det är fullt rimligt i den här tiden när allting kan vara en konspirationsteori. Nu är det några av er som känner till tillitssiffror och säger att vi har bra tillit i Sverige. Det har vi. Två grupper skiljer ut sig. Invandrare som flyttar hit med låg tillit. Det är inte så konstigt att man inte litar på myndigheter om man kommer fler från Syrien. Det andra är anhängare till Sverigedemokraterna. Den gruppen är ganska stor. Den gruppen jobbar strategiskt med internet för att sprida sin antitillit. Se upp för tilliten. Det är ett skäl varför fakta kommer att spela mindre roll. Det andra är att vi har ett 360-graders samhälle. Alla vi producerar vår egen bild av verkligheten och sprider den. Det är något fint, det är något bra, det är något vi ska vara stolta över. Det är demokratiskt fantastiskt. Men det innebär naturligtvis också att vi vid varje givet tillfälle, hur tokig du än är, kan ställa dig i ditt tokiga hörn och välja att betrakta världen från det perspektivet. Så vi har en demokratisk vinst, vi har ett demokratiskt problem. Det beror lite grann upp till oss vad vi gör av det här. Det är skäl nummer två. Skäl nummer tre handlar om vad sanning faktiskt är. Vad är sanning? De här fyra sakerna, det är vad vi har byggt sanning på hittills historiskt. Vad jag tänker, vad jag känner, vad jag blir tillsagd, vad jag observerar. Så jag kan tänka ut någonting, jag kan känna att något förhåller sig på ett visst sätt. Jag kan bli tillsagd, som nu säger jag till er att det finns fyra saker vi har byggt sanning på. Ni kan sitta och tänka, han ljuger ni jäveln, jag går ut och observerar, jag kommer på ett femte. Bäst är när de samverkar såklart. Olika tider, olika tyngdpunkter, olika regimer, olika tyngdpunkter. Nu lever vi i en värld där den virala delningslogiken sprider kunskap och information. Så var har vi tyngdpunkten idag tror ni? Vilken av de här är viktigast i Facebook-eran? Känner såklart. Och vi kan se det här varje dag när ni slår på Aktuellt om politiker får fakta slängd i ansiktet och svarar, det är inte min upplevelse av saken. Det var ett försök till blekingska om ni undrar. Och medierna hakar på eftersom känslor leder till delningar. Vi har pratat om det här hela dagen igår. Försökt lära oss. Fredrik Strömberg som grundade KIT gjorde en utmärkt rapport som heter Svenska publicister på Facebook. Sök upp den om ni inte har läst den. Ni som inte har läst den här rapporten här, vilket tror ni är det vanligaste ordet för de största svenska publicisternas mest populära poster? Vilket är det vanligaste ordet på Facebook? De stora svenska publicisterna, deras mest populära poster, vilket är det vanligaste ordet? Förslag. Vi har Aftonbladet, vi har ett ord, vilket är vanligt. Kaos. Något fler förslag? Fock. Jag ljuger, det är en kuggfråga. Okej. Det här är vad de flesta av oss som jobbar med när det gäller marknadsföringen. Vi har pratat om det hela tiden liksom. Och vi stannar inte upp och funderar över vad det här gör med oss. Vi stannar inte upp och funderar över vad det här gör med vårt samhälle. Vi lär oss att bli experter på detta. Och ta inte ansvar för vad som händer när vi trattar ner vår viktigaste kunskap i det här jävla bebispråket.
Och vi är stolta över att säga att vi är experter på detta. Och jag kan hitta en influencer som är ännu bättre, som jag kan connecta med, så vi kan göra mer så här. Vi lär oss reglerna, vi lär oss att bli bra på dem. Vi skulle kunna vara de som säger, vi gör om reglerna för det här blir inget bra. Och varför ska vi göra om reglerna? Varför blir det inte bra? Jo, för det vi pratar om här, det är inte bara en strid om åsikter. Det är ett krig om samhällets informationsflöde. Det ser vi om vi zoomar ut lite grann. Det här är den världen som vi har vuxit upp i, de flesta av oss här. Journalistiken har haft en central position. All fakta, om det kommer från myndigheter, om det kommer från forskning, om det kommer från företag, har trattats in i journalistiken, skickats ner till läsarna. Journalistiken har granskat makten och så har vi fått en makt. Vi har levt i det här sedan 1830-talet. Nu kommer internet slå sönder affärsmodellerna på journalistiken. Journalistiken krisar. Vi går från att ha haft 170 tidningar i Sverige till att vi kommer att ha ett fåtal tidningar imorgon. Okej? Okay? Hela fakta, liksom systemet, håller på att fuckas upp. Här kommer populisterna in. Och populisterna går till angrepp mot journalistiken för de vill slå sönder den här strukturen som vi lever i. Den har en stark folklig förankring. Den är bred. Den sprider sig väldigt snabbt. Och vad vill populisterna? Jo, den vill poppa upp journalistiken tillsammans med allt som handhar fakta i maktsfären så att bilden ser ut så här. Och här har vi den hatade PK-eliten. Här har vi medierna som ljuger. Här har vi myndigheterna som mörkar. Här har vi alla som handhar fakta. Och det går snabbt detta. Vill du veta hur bizarrt brett angreppen blir, så kan vi tänka att SD gick faktiskt till angrepp mot SMHI för att de bedrev propaganda mot vädret. Allt som handhar fakta puttas upp här. Det är elitens propaganda. Folket ljugs för. Folket förs bakom ljuset. Och ni känner igen den här diskussionen. Ni kan få inte ha betraktat det som händer på det här sättet. Vill vi veta hur allvarligt det är, så kan vi kika på biblioteken. 22% av folkbibliotekarierna i DIKs undersökning, som gjordes för en månad sedan, har upplevt hot kopplat till inköp. 17% av folkbibliotekarierna säger att inköpen har påverkats på grund av hoten. Det vill säga, om ni går ut till ett bibliotek idag så kommer ni kunna hitta böcker på var femte bibliotek ungefär där de står på hyllorna för att de har hotats in. Och de har hotats in av de här människorna, för att precis under den här populistsfären så ligger ju fotsoldaterna som står för internethatet. Vad är nästa steg? Det är skolorna såklart. Vad lärarna undervisar om. Sen kommer kultursfären. Vilka konstutställningar, vilken musik du ska ha. All kultur i din stad. Det kommer utsättas för det här. Och med det här mellanledet borta med fakta, så finns det liksom ingen längre som kan bevaka vad som sker. Hela samhällsdebatten cirklar runt det här. Och vi betalar priset att vi har varit så historielösa och inte satsat på att lära oss historia. Annars hade vi känt igen att fake news är exakt samma ord som Goebbels favoritord, lygenpresse. Först nazipartiets fiende och sen hela nazi-Tysklands fiende. Och den som vill se cirkeln slutas kan googla på YouTube och lygenpresse och se hur Trumps supportrar står och skriker lygenpresse till CNN under valrörelsen. Det är samma sak. Vi borde känna igen det, va? Så nu börjar ju då det blir ganska jobbigt att vara där uppe i maktsfären. Så därför ser vi nu avhopp. Vi ser politiker, vi ser barnboksförfattare, vi ser politiker, vi ser opinionsbildare, vi ser ledarskribenter, vi ser företagsledare som hoppar ner och säger, det är inte vi som ljuger och bedrar, det är inte vi som censurerar, det är inte vi som vågar säga sanningen. Det är de jävlarna där uppe.
Det är den världen som vi lever i nu. Det är det vi kommer att se under valrörelsen. Och medierna hakar på, för det här skapar konflikter. Och vi tar fram popcornen för att vi tycker om att titta på konflikter när vi äter på kvällen med våra familjer. Så vad gör vi då? Som jag säger på er, att ni ser ju liksom inte så peppade ut till att för helvete, det är morgon, klockan är 10 liksom. Och ska vi börja med detta? Jag tror att det är vi som är lösningen. Vi kan inte begära att det är skolorna, det är myndigheter, det är någon annan som är lösningen. Det är vi som är lösningen. Det är du och jag som är lösningen till detta. Det är ett slags krig som pågår. Vi måste förstå det. Vi måste också förstå att vi inte kommer vinna det med mer hat. Vi kan inte fortsätta hatvärlden. Och om våra branscher, om vi som sitter här, om vi är så duktiga på att försöka förstå hur mediebranschen förändras och internet förändras så där. Om inte vi kan fatta vad det här leder till runt hörnet, vem ska då kunna fatta det? Om inte vi kan ta det här som en call to action, vem ska då göra det? Ärligt. Vi har ett ansvar för det. Och jag skulle vilja säga det så här. Det är inte bara skolan och myndigheterna som har det ansvaret. Samhället består av oss. Våra företag. Det är vi som är det. Det är dags att vi steppar upp lite grann. Och jag tror så här. Ingen kan göra allt, men alla kan göra någonting. Och det är liksom dags för oss att vi börjar den resan nu när det gäller det här ämnet. Tack för mig. Oj. Så har vi 10 på förmiddagen. En käftsmäll. Jag börjar hårt. Extremt intressant. Vad tror du om du ska titta framåt? Vi har ju valrörelsen som kommer igång. Ganska snart börjar jag se hur det bubblar. Hur tror du att det här kommer påverka oss inför valrörelsen? Jättemycket. Och jag tror att framförallt att i och med att medierna inte är på plats, eftersom medierna så bizarrt gärna vill gå in i den här känslobaserade delningslogiken, så är det vilda västern och fel begås. För att de slåss för sin överlevnad. Vi ser alla tecken på att liksom public service tyvärr flippar ut totalt när de närmar sig de här frågorna. Och jag tror att det är lätt för oss alla att dras med i någonting. Det sker en normalisering av det här synsättet. Av att det finns den här eliten. Var det någon som var i Almedalen? Träffade ni Stefan Löfven? Var var Stefan Löfven? Han var inte där. Han var inte där. Var var han? Han var ute bland folket. Vanliga människor. Vad pratade Stefan Löfven om när han var ute bland vanliga människor? Han pratade om trygghet. Varför det? Jo, för att han ville späda på den här bilden av det dystopiska samhället som hotas av en kollaps. Och vi sitter och säger, ja, men det är bra. Bra, var inte med eliten i Almedalen. Var bara en vanligt folk, Stefan. Kan man känna liksom sådär att man dras med. Det är lätt att dras med. Vi borde säga, skärp dig. Skärp dig, Stefan. Det här är vad du skapar. Vi ser igenom det. Tack snälla. Tack. Jag har velat säga det länge.